Höjdpunkter i den här matchen. Då hamnar vi i det här. Där 1-0 kom i period 2 när Marcus Ljung tog sig in och avlossade en puck som kanske Anders Lindbäck borde ha tagit. Passningen från Linus Sundström. Sen 2-0 i samma period när Patrik Lund då petar loss den där pucken. Tar skottet i famnen på Ludvig Claesson, levererar sen till Matt Andersson och så var det 2-0. Efter det är den här möjligheten då. Emil Johansson med missad passning landar hos Schütz som gör det riktigt skickligt när han hittar Brian Lurg. Och det var reducerat och Rögle fick lite luft under vingarna, fick fart och energi i det här och tryckte på. Efter Lurgs 13:e fullträff den här säsongen alltså. Men med tom kasse, Patrik Lund försökte, Olas Mattsson skickade in igen och där framför fanns ju Patrik Lund för att knacka ner den där pucken. Och slutställningen blev alltså 3-1 till gästerna. Så vi tar och pratar med Roger Hansson som nu är tillbaka i Röglebåset. Och hur ser du den här kvällen? Det är aldrig roligt att förlora, men om jag ska titta till hela matchen så tycker jag prestationsmässigt så är Djurgården lite bättre än oss. Vad saknar ni då? Vad kan du känna som kommit in från utifrån då, med första matchen här? Vad är det som saknas hos er? Jag tycker att arbetsinsatsen hos Djurgården och de taggar i varandra mycket bättre än vad vi gör. Och det är där vi måste lägga fokus tycker jag. Skridskoåkningen framförallt på forwards så att vi håller ihop laget mycket bättre och sätter större press på dem och är med hem och tätare hem. Det är väl den största skillnaden tycker jag. Vad är nyckeln till att sånt där ska fungera? För jag menar, det är ju killar som, om man skulle sätta dem på en bana och åka så åker de ju lika fort som Djurgårdsspelarna. Det är ju någonting annat som gör att, ja men såklart med 9 raka förluster är självförtroendet stukat. Men vad kan man jobba med då? Vad kan ni göra liksom för att få det där att lyfta? Ja men det är ju vardagen att försöka få dem att förstå att om vi taggar i varandra och verkligen lägger ner det där jobbet och inte fundera. Idag finns det ingen tid att fundera på om jag ska ta den här åkningen, utan jag måste göra det direkt och jag måste göra det till 100% och jag måste göra det hela vägen. Och där tycker jag vi brister sett över 60 minuter idag. När vi får målet på slutet här så då tycker jag vi taggar i varandra och går hela tiden och då blir det lite mer press och det blir, vi sätter dem under press och vi vinner puckar och vi kan skapa nya chanser. Så att det är att jobba med det. Är du orolig för Rögle och för den här våren som kommer? Det är klart, ligger man sist i SHL så är det ingen positiv läsning. Men det vi kan fokusera på nu det är det vi har framför oss. Och idag var första matchen för min del och vi får jobba vidare och verkligen komma upp framförallt i fart. Och lite kvalitet också, men det hänger lite ihop. För är vi där i farten då köper vi oss också tid och då blir ofta kvaliteten på passningarna bättre. Och den var lite sisådär i de avgörande lägena idag också. Yeah.